Johan Andersson var 13 år när han tog sin första cigarett. Han föll för grupptryck. Han ville passa in i det coola gänget. Han och hans kompisar brukade gömma sig på skolgården och röka. Han kände sig cool och populär när han rökte. Han gillade det. Han brydde sig inte om riskerna. Till slut rökte han upp till ett paket om dagen. Han har slösat ungefär 738 000 kronor under hela sitt liv. Idag är han 54 år och ligger på sjukhus med lungcancer och svarta lungor. Han har fått veta att han inte har långt kvar att leva. Han kommer inte få se hans barnbarn växa upp. Vill du också ha ett sånt liv? För din egen skull, gör som oss! Vissa tobak!